I korpen har vi haft väldigt länge en brist på kvinnliga domare. Vi har haft en domare länge, nu fick vi in en till förra året. Men det är alldeles för få. De får utbildning, kurslitteratur och domarkläder. Och det har ju blivit en succé får man säga. Det har blivit många som har anmält sig. Jag tror att tjejer har faktiskt varit lite osäkra på om de kan bli domare. Hur man gör och vågar inte ta initiativ till det. Det handlar ganska mycket om, tror jag, de klassiska könsrollerna helt enkelt. Och att kvinnor dels inte är vana att ta den platsen, men också så tror jag tyvärr att precis som i resten av samhället så kan nog en kvinnlig domare behandlas liksom sämre, eller i alla fall bli mer ifrågasatt. Det är väldigt tråkigt, men jag tycker det är bra att man gör den här satsningen. Vi kan fotboll exakt lika bra. Vi är lika kunniga när det gäller regler och vi kan säga ifrån exakt lika bra som en kille. Och så får man ju rätt kort. Jag tror väl att de flesta bra domarna kan finnas på planen redan, precis som jag. Men det är nog många som spelar fotboll men är sugna på att vilja prova att döma. De flesta av oss kan ju redan reglerna, så det är väl mest lära sig placering, vad domarna betänker på före och efter matchen, hur man ska liksom representera korpen på ett bra sätt. Då ska vi gå direkt in på två termer nu. Så det som händer sen är att de kommer få provdöma då med Ola som var instruktör ikväll som handledare. Där de får döma någon match som han får titta på, så får de lite tips och råd från honom. Och de har ju kärlek till sporten, tjejerna. Och det kommer de nytta av som domare också. Det som jag tycker är roligt med att döma är att man får vara en del av matchen, fast inte vara med i matchen. Folk spelar för att det är roligt liksom, och det behöver inte vara så seriöst. Så jag tänker att det är det härliga med korpen egentligen. Kvinnor som vill döma, man måste locka dem på något sätt. Och vi har ju börjat rätt så bra med korpen i Stockholm. Jag hoppas att det här kan nå ut till hela landet. Det är en utmaning, men jag är glad att korpen tar det här initiativet. För att uppmuntra och stötta kvinnor till att bli domare är ju en del i att kunna förändra det.